Då vi ska placera ut nya objekt så använder vi oss av en kursor. Och den syns här helt i mitten av arbetsytan med en gul-röd ring runt omkring. Och den är placerad på koordinatsystemet 000. Då vi klickar så flyttas den, men den placeras då i det här koordinatsystemet vid skärningspunkter. Då vi lägger ett nytt objekt så kommer det nya objektet att placeras precis där kursorn finns. Precis som i text. Vi lägger kursorn i en text och börjar skriva till bokstäver, och då placerar sig bokstäverna där kursorn finns. Så nu när jag går till Add och lägger till en kub, så kommer kuben att placeras exakt där som kursorn finns. Nu är det kanske inte så bra att ha kursorn så här lågt, och det finns inte riktigt något bra sätt att placera kursorn exakt enbart med visuella hjälpmedel. Men då tar jag fram menyn med knappen N, och lite längre ner så kan jag se 3D-kursorns koordinater. Så om jag vill ha en kub att placeras på 2 och i djupled så ska vi ha det på 5 och höjdled 1. Och där har vi då kursorn. Och då jag placerar in en kub så kommer den att få exakt den platsen. Vill jag ha en kub till, och den ska då vara placerad -2, så då kommer den kuben att placeras i linje med den föregående. Då jag klickar på ett objekt så ser vi att kursorn lägger sig på ytan på det här objektet. Jag kan klicka på en kant, och jag kan klicka på en punkt i hörnet. Och det här är användbart ifall jag vill kombinera och lägga ihop två olika objekt riktigt tätt mot varandra.